Så det är fusionsreaktorn på dödsstjärnan. Och häng med. Ja, fusionen startar här utan... Men, jaha. Jaså, du tittar på YouTube. Du har svikit mig för sista gången, första tavelsuddare. Ja, vi kanske skulle behöva en ny första tavelsuddare. Leia! Men det går ju inte. Jag är ju redan med i elevrådet. Elevrådet? Det är bara en bunt frädare. De ska bara lyda. Jag heter Luke Baywalker och jag ska gå i den här klassen. Nej, det är omöjligt. Vad menar du med omöjligt? Jag är din far. Nej! Men vadå, han är ju min bror. Då är du min farsa också. Aj då. Den här klassen ska befrias från ditt tyranni. Jag ser att du har konstruerat en egen ljussabel. Låt oss mäta våra krafter. Nej, Luke. Du kan fly. Du behöver inte möta honom. Använd lärverktygen, Luke! Ben! Jag märker att lärverktygen är med dig. Men underskatta inte kraften från din magiska sju. Jag heter Luke Spagwalker och jag ser dig i den här klassen. Klassen ska befrias från din tyranni. Luke, hör du mig? Använd lärverktygen, Luke. Brr, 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 brr.